ska handla om fäktning i Nyhetsmorgon. Vincent och Jonathan, några av Sveriges och Nordens bästa fäktare, visar vad de kan. Jag är nyfiken på vad man ska göra om man vill börja fäkta. Du är helt förstummad. Nej, men jag är så fascinerad. Och sen så såg jag att de fäktades med vänster hand. Så pratade jag med Thomas om det. Och då visade det sig att det var ju inte någonting som egentligen hade med fäktning att göra. Utan kör det på lite till, hörni. Vänsterhanta helt enkelt. Harriet, välkommen också. Hej. Ja, Peter berättade att när han var liten så drömde han om att kunna fäktas. Är det här en svår sport att komma igång med? Nej, tycker jag faktiskt inte. Det är väldigt kul att börja med det. Och det finns många klubbar i Stockholm och runt om i Sverige. Hur länge har du hållit på? 7 år. 7 år. Vad fick in dig i det här? Vad jag tyckte var liksom kul, vad jag fastnade för. Mm. Det var annorlunda. Det var spänningen jag fick tänka själv. Och sen var det mycket där man fick träffa nya människor. Det är väldigt annorlunda. Man får köra mellan olika åldrar och killar och tjejer. Men hur stor är sporten? För jag tänker, det är ju inte som fotboll. Nej, det är säkert inte som fotboll, men man kan tänka att i Sverige det finns 4 kanske 5 000 medlemmar i nästan 50 klubbar. Det är relaterat, om vi säger till hur många invånare här, så det är inte superliten idrott. Nej, precis. Men det är inte känd. Hörrni, hur kom det sig att ni började med fäktning? Vad var det som lockade in er? Alltså, när man är liten så har man ju en väldigt romantiserad bild av fäktning, men... Se på tv när de fäktar, musketörer och pirater. Så. Lite Ivanhoe-känsla. Det verkar ju ta rätt bra på krafterna. Ni är rätt flåsiga. Ja, det tar. Är fäktning jobbigt? Jobbigare än man tror faktiskt. Vad är det som är jobbigt? Det är mycket rörelse framåt och bakåt. Och man använder hela kroppen, både armar och ben. Så. Mm. Nu är ni väldigt duktiga och framgångsrika, bland de bästa i Sverige och Norden. Hur vet man om man kan eller kan bli en bra fäktare? Det vet man inte. Fäktning är så pass komplex idrott. Det engagerar både kan säga, ditt hjärna och din kropp. Innan du börjar och innan du fortsätter flera år, du vet inte. Det finns vissa tidiga talanger som kanske baserar på sina fysiska förutsättningar. Men de kan försvinna ganska snabbt i kanske tonåringsålder för de andra kommer ikapp. Om man vill vara duktig fäktare så för den först måste man satsa på teknik. Och sen är det kan man säga, koordination, explosivitet. Det kan man säga mycket, mycket... psykisk schack kan man säga. Det är lite det man känner det, att fäktningen är just psykiskt schack. Och jag gillar ju att vara i mentalt överläge mot till det här. Så att här efter Nyhetsmorgon kommer jag att jobba på det här sättet. Med en värja i handen. Harriet, har du tid? Jag skulle bara vilja liksom lära mig grunden. Vad är det första, Harriet och Thomas, om jag kommer till en fäktningslokal och får chansen att testa på det här? Då får du träffa en fäktmästare eller fäktinstruktör som kommer förbereda. Om jag bara... Jag tror du får stå på den sidan, för annars så kommer kameran vara i vägen för det här. Ja. Om du är högerhand så är det ganska enkelt att korrigera det lite här. Du måste tänka att knäna ska vara lite utanför. Du böj knäna. Du ska vara ganska spänd position, fast du måste hålla dig avslappnat ändå. Mm. Och om vi säger så här, du ställer sig ganska fint. Och den egentligen det enklaste regler på varje, där det hela kroppen som är träffyta, det är att träffa motståndare och bli inte träffat själv. Så nu kommer jag här då alltså. Sträcka armen mot, försök just det, utan där, jättebra. Försök inte engagera hela kroppen, försök just det, bara med armen, just det. Du, tajta jeans, hur ser du på det? Det är inte så bästa kanske, men... Man får nästan göra ett snitt i. Ja, Men... Men okej, jag såg att du stod och höll så här, Harriet, handen. Ska man hålla den så? I florett så får man bara träffa på elvästen. Så då får man inte ha handen framför. Jaha, det är därför du håller. Så jag förstår. Då täcker man träffyta och då lite snyggare. Är det här utgångsläget, eller? Ja. Så här börjar våran match. Så säger man, klara, färdiga, gå! Eller man kan använda franska termer, en garde, pré, allez. Ja, en garde. Och fortsätt. Pré, allez! Deux points.
Och sen, jag är ju helt ny på det här. Då, med din rörelse framåt och bakåt måste du, kan man säga, skaffa ett läge som du kan överraska här. Du kan inte backa, du kan inte bara backa och ställa dig bakom en kamera. Om du går utan pisten så får du poäng, alltså du får straffpoäng, så hon kommer leda. Förlåt. Du säger att det är psykiskt schack, men om du kollar på honom, Harriet. Ja, just det. Det stämmer. Bra! Funkar den, eller? Ja. Och när man är klar, vad gör man? Och då tar man masken. Man kan säga, sätter ihop fötterna. Masker under din vänstra arm, just det. Och då börjar man med ett vapen här. Och sen man flyttar, om du skärmar bara Harriet, fram mot henne, mot ansiktet. Och tillbaka, samma väg. Och sen det är ganska roligt, för då flyttar du masken under beväpnat arm. Just det, det är lite komplicerat. Och då hälsar du med obeväpnat arm, och det kanske blir vänster. Aha, så ja. Just det. Men det är lite, alltså ni sa förut så här, det är lite romantiserat det här. Det är därför man börjar kanske när man är liten, att man tänker att man ska bli liksom Ivanhoe eller någonting. Ja. Men det finns ju lite av det där romantiska ser man ju nu när man ser rörelsemönstret och hur man gör med vapnet. Ja, det är gamla anor från, jag vet inte. Man började ju fäkta i Egypten för jättelänge sedan. Mm. Men den här fäktningen kom ju från Frankrike och Spanien då. Från 1600-talet då man började duellera lite mer. Förutom tekniken och flåset som jag känner att man behöver, vad ger det mer mentalt som man kan ha nytta av i det riktiga livet också? Man blir... Ja, alltså det handlar ju mycket om respekt först och främst. Sen så blir man ju väldigt stark ofta. Man blir... Man måste våga ta plats, man måste våga mycket, alltså det är väldigt psykiskt. Mm. Vad känner du? Jag känner också lite samma sak. Det var, man lär sig att man ska respektera motståndarna och så. Sen så är det viktigt att det är viktigt att göra rätt saker. Jag kan inte, om jag gör en fel aktion, då kommer motståndarna veta exakt vad jag gör. Så det gäller att variera upp sig och så att man alltid försöker överlista motståndaren. Och sen så även om man kan tycka att det finns ett vapen med i bilden, man kanske kan tänka att det finns någon slags aggressivitet, men det känns ju som att det är snarare tvärtom. Blir man förbannad när man fäktas, då är det väl nästan kört. Ja. Mm. Man måste kunna hålla kalla huvudet hela tiden, analysera motståndares rörelse, sätta en fälla. Egentligen det viktigaste att man gör med sina intentioner, hur vill man fäkta själv. Och tvinga motståndare för att reagera som man väntar på och sen sätta den stöd som man planerat. Det är den bästa. Vi har mycket att lära oss. Ja, det var spännande. Jag önskar att vi haft en liten fäktskola nu, men det kanske är Maria i så fall som vi får skicka ut på det. Hon är nog mer begåvad. Vi brukar annars jobba med uttrycket till dig och jag. Bättre fly än illa fäkta, så nu måste vi dra. Vi måste dra. Tack för att ni kom hit. Tack så mycket. Det är spännande att höra lite mer om fäktning. Tack.